Du hittar den i konservhyllan. Kostar under en femma. Janssons frestelse från tre kök. En helkonserv i folieform. Lätt att öppna med en vanlig kniv. Och när ugnen kommit upp i 250 grader är det bara att vänta. 15 minuter. 17. 19. 20 minuter och den är klar. En frestelse lagom för två. Och så god att man kunde bjudit Jansson själv på den. En annan dag kanske du vill ha pannbiff med lök. Praktiskt att ta hemma i vanliga skåpet. Helkonserver är ju hållbara utan kyla minst ett år. Pannbiffarna ska man bara värma. Nya förpackningsmaterial, ny konserveringstid och många nya recept gör att man kan tala om den nya smaken. Tre kök önskar god middag på några minuter.